Grattis KFUM Malmö till årets tillgänglighetsstipendium som i år går till er och ert fina arbete med lägergården Hallaskog. Och vi är jätteglada över att ha uppmärksammat det jobb som vi har lagt ner och det vi kommer att lägga ner för att gynna alla. Man må vara parasportare eller inte, alla ska kunna vara med och vara här. Kan du berätta kort om Hallaskog? Vad är Hallaskog nu? Hallaskog är en lägergård, främst för barn och ungdomar. Har varit i KFUMs ägo sedan 1940-talet. Här har ordnats läger för barn och ungdomar sedan början på 1900-talet. Det är en fantastisk idyll, det ser ni själva. Det är en liten Astrid Lindgren-idyll mitt i Skåne, vilket gör att vi kan nå i princip alla inom Skåne-Blekinge som kan komma hit på under en timme eller runt en timme och få uppleva detta. Det är en underbar miljö och vi önskar att kunna visa den och bjuda hit ännu flera. Och vad ska då det här stipendiet användas till? Vi behöver dörröppnare och vi behöver ramper för att alla ska kunna komma in i byggnaderna utan hjälp. Och det kommer vi använda de här pengarna till. Här ute kan barn och ungdomar och folk med olika funktionsnedsättning komma hit och vara på vår lägergård. Möjlighet till ha inomhusaktiviteter, allt i form av utbildningar. Möjlighet till att spela fotboll, bada och gå på olika promenader. Av stipendiet nu kommer vi använda här bakom bygga en ramp och en plattform och en automatisk dörröppnare för tillgänglighet för anpassningens skull som vi har på det gamla huset också. Vi är väldigt glada över det här fina samarbetet som vi har med Kone och det är väldigt roligt att få vara med och dela ut ett sånt här stipendium. Vi lyfter ju tillgänglighetsfrågorna tillsammans med vår sponsor. Och att göra idrotten tillgänglig för alla, det är ju någonting som vi arbetar väldigt aktivt för.